När man ska tänka ordet framtidsspaning så kan man ju fundera på två sätt. Antingen så spanar man och tar fram det man tror kommer att hända, eller så tar man det man vill ska hända. Och jag tänker nog följa det senare. Att förhoppningsvis så kommer de att bli detsamma, det man tror och det man vill. En central del som har berörts här lite, det är ju att regionen har ju fått nu via den här samverkansmodellen ett väldigt delikat uppdrag att vara den här som ska samverka och med dialog med alla och se till att kulturlivet blomstrar och alla ska bli nöjda. Och det är ju en jätteviktig uppgift och en jätteintressant uppgift som sagt. Och i det är ju kulturplanen central. Det lägger vi mycket tid på och vi fick lite uppläst här från Pia. Och förhoppningsvis så ser jag att vi blir bättre på att göra bättre och bättre kulturplaner som kan bara skapa en samsyn vad vi vill med kultur. Och då tror jag att jag vill ändå säga, även om det här handlar mycket om kultur, så tror jag att en viktig uppgift är att se till att kulturen blir får plats i vardagen. Att kultur är viktigt. Att kultur är viktigt i skola, i hälso- och sjukvård, äldreomsorg. Kulturen är upplevelse, det är ett nöje, men även reflekterande. Att fundera på saker och ting som finns i samhället, att man använder den kraften. Och då är det ju väldigt viktigt, tror jag, att man flyttar fokus från att kultur är tärande till att kultur är närande. Och där tror jag vi har en jätteuppgift faktiskt, för att många tycker ju ändå att ja, men det är väl jättetrevligt att ni har kultur och barnen fick åka på en resa och titta på teater, men det kostade ju. Jag menar, vi har inte råd att åka buss och det var massa andra kostnader. Och det måste vi vända på så att man ser vad är det ger för någonting. Och att man har en levande kulturarv är ju givetvis en viktig faktor. Och det är en viktig faktor inte bara för den enskilda individen utan även för samhällsbyggandet. Och därför måste man också jobba med att man får in kultur i samhällsplanerandet. Och det är en jätteviktig del i regional utveckling. Sen har vi också hört lite här om och jag tror att kulturarvet kommer att spela en roll i hur vi löser dem. Problem som nu ändå finns med att vi har fått in nya etniska grupper, att det ändå finns en rädsla, en okunskap om andra människor som kommer från andra kulturer. Att det kan vara en murbräcka att förklara och för många kanske få en aha-upplevelse att det där man trodde var så jättesvenskt, det var nog inte så himla svenskt utan det var, hade kommit in från någon annanstans. Så att man kan dels se var kommer vi ifrån och se att vi faktiskt har ganska mycket likheter. Och att vi kommer närmare varandra. Och ett levande kulturarv måste givetvis vara förankrat hos medborgarna och i civilsamhället. Och jag hoppas och tror att det blir mer och mer öppen data så att man kan använda digital teknik att göra intressanta saker. Att ha en app där man kan se allt om olika små och intressanta saker i ett litet, kanske smalt område som någon speciell kultur eller något museum eller liknande. Men även för en helhet och se hur mycket som finns. För att det finns ju väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och det finns ju jättemånga hembygdsföreningar, hembygdsgårdar, hemslöjdsföreningar och allt det här. Och många gånger så när man pratar med folk så tycker man att ja, i min kommun där händer minsann ingenting. Och det är ju trots att det finns jätteaktiva föreningar som jobbar på jättemycket aktiviteter. Men vi når inte ut. Och jag tror att i framtiden så finns det interaktiva besöksplatser där man kan hitta intressanta saker som sen i nästa led blir att man även besöker den fysiska platsen. Att interaktiva besöksplatser gör att det blir fler möten. Och då tror jag också att man måste fundera på en del definitioner eller hur vi ser på saker. Till exempel nu när Hembygdsförbundet var uppe här, vad är en hembygd? Om man så att säga kanske växer upp i två kommuner om man råkar ha föräldrar som är skilda. Man kommer kanske från något annat land, man växer upp här några år, nästa år eller några år här. Man får en utbildning här, jobbar där, man har föräldrarna här. Så att man måste fundera på vad det egentligen är. Likadant, vad är kultur?
kultur för mig är väldigt brett, och kultur är någonting som verkligen är positivt för både oss själva men även för samhället. Jag tror att man måste också titta, och det har varit uppe lite på, att vi blir bättre på att följa upp vad vi verkligen får för de resurserna vi har och hur vi använder resurser. Och vi kan nog säkert bli bättre på att samordna de resurser vi har, och jag hoppas att man även gör det på statlig nivå, för det finns ganska många kulturområden, så att säga, myndighet eller vad man nu ska kalla det. Och där kan man nog tänka sig att man kan samordna lite. För pratar man till exempel kulturarv och turism, så pratar vi då med kulturdepartementet. Men sen är det ju då någon annan som har en del pengar. Näringsdepartement borde vara involverat. Socialdepartement borde vara involverat också när man pratar kultur. Så det finns väldigt många departement och andra myndigheter som borde vara intresserade att hitta någon gemensam syn på mycket. Och sen tror jag, och jag hoppas verkligen, att det kommer att bli samarbete på riktigt. Att vi kan lyckas få en bra dialog, så vi verkligen kan använda den krafterna som finns i organisationer. Och att vi även har lite kvällsaktivitet givetvis. Så att jag ser fram emot att vi genom ett aktivt arbete med vår kulturplan och många dialoger, att vi verkligen blir ett samarbete och att vi tillsammans gör det vi vill i den här kulturplanen. Jag som tjänsteman tänker då naturligtvis, hur organiserar vi oss? Samverkansmodellen har gjort att regionen har fått övergripande ansvaret, men det är inte bara kultursektorn som måste samordna sig då, utan det är så hela regional utveckling är det viktiga för om man ska klara detta. Och det finns väldigt stora delar i samhällssektorerna som man kan påverka. Och det är så att säga egentligen framtidsorganisation. Hur gör vi detta? Och då kan man ta ett exempel som vi har börjat jobba med. Man ska göra en ny Skåneled i Kullabygden. Normalt sett så är det den gröna strategin som sysslar med det. Men där är då vi inne och säger att det måste gå hand i hand. Kulturens inverkan och naturens måste gå i hand. Och egentligen så är det ju så. Det skånska naturlandskapet är ett kulturlandskap. Naturlandskapet är ett kulturlandskap. Människorna har ju påverkat detta så fruktansvärt mycket, så det finns ju inte nästan någon natur egentligen, mer än kanske i nordöstra Skåne någon enstaka mosse. Så att det finns liksom väldigt mycket som är människan som har påverkat. Och det är så att säga ett bra exempel där man involverar alla i detta. Och det är så att då kommer man också in till det som är näringar, och man passerar fornminnen och man tittar på blommorna samtidigt. Och det här är så att säga ett sätt att hantera detta, som man samverkar med alla de resurser vi har. Vi har ett liknande exempel som Yngve nämnde med sociala delen när det gäller sjukvården, som är en stor del när vi har till exempel kultur på recept och kultur på hälsa som ligger hos oss också. Och det är som integrerar man det, så får man väldigt bra effekter. Och det har egentligen att göra med hälsobegreppet. Hur mår vi? Vad är lycka? Alltså då blir det plötsligt någonting annat. Det blir mycket, mycket, mycket större. Det är inte bara fornlämningarna då, utan det är så den fysiska välbefinnandet i regionen. Och sen är det ju så också att om man tittar på vilka är de största bärarna. Visst, vi är ju så att säga myndighetspersoner som ska försöka leda fram det här. Men de största bärarna utav kulturminnen är faktiskt den enskilda människan och familjen. Om man tittar på hur kulturarvet, som så att säga, visst, det finns massa föremål på museerna. Men de flesta föremål, de finns i hemmet. Där har man också hela historien. Man har sin identitet i det. Sen är det oavsett var du kommer ifrån, så har du hela din historia i hemmet. De som har ett hem, så kan det vara väldigt olika. Man kan ha flera olika hem ju, och det kan vara olika konstellationer som man inte riktigt... Det är så här, man ska inte försöka schablonisera det för häftigt. Men där är trots allt det största kulturbärarna. Det är individen när man pratar med varandra. Och det kommer vi aldrig ifrån. Alltså. Det är det lilla. Sen har vi då, om man tittar på vad vi står inför Region Skåne, och det är framförallt en väldigt utökad region, Region Sydöst. Vi har alltså på bordet att utreda hur Kalmar, Blekinge, Kronoberg och Skåne län ska organisera sig, och det ska kvar till 2019. Det här får väldiga effekter faktiskt. Det är en av de större så att säga, sammanslagningarna man har. Det påminner ju sig om det Försvarsmakten, civilförsvarsområde syd ungefär. Det är samma område. Men södra Östersjön blir ju då ett verksamhetsområde vi ska förhålla oss till. Och det blir väldigt annorlunda. Det är inte bara Skåne, utan det är en fjärdedel av Sverige nästan.
eller femtedel kanske, riktigt så. Vi ska inte ta så mycket av det. Och i detta ligger då södra Östersjön och Öresundsregionen. Och det är så här att då ska vi skriva avtal med Själland, vi ska ha ett avtal med norra Tyskland, Fårpommern, Polen. Och då blir det plötsligt någonting annat. Då har vi alltså medborgare inom vårt så att säga, verksamhetsområde som är då, så att säga, inte tillhör nationsgränsen utan vi befinner oss i Europa. Och det blir ett helt annat perspektiv. Hur ska man då hantera om vi har ett avtal med Hansestadt Hamburg, 9 miljoner invånare? Det blir en väldig kraft i detta. Hur ska vi då hantera detta? Vi alltså kommer få turistströmmar, tror vi, som är rätt kraftiga. Och det har att göra med utbyggnad av Fehmarn Bält. Det kommer att ta ungefär 4-5 timmar att köra bil mellan Malmö och Hamburg. Man får en helt annan geografisk karta. Danskarna, så att säga, de har ju en del av vår historia. Den är längre än den svenska. Tittar man på strömmarna idag så är det fler svenskar som åker till Danmark än som danskar som åker till Sverige. Och det har att göra med att huvudstadsområdet i Köpenhamn det är liksom den största europeiska staden i vår närhet. Och det gör ju ett helt annat kulturutbud än vad vi kan mäkta med. Så att det är inte så konstigt. Däremot så åker ju danskarna över just på grund av naturen. Det saknas. Man är ju rätt så tättbefolkad i Danmark. Så att, visst, det kan man säga. Vi gör ju också kulturvaneundersökningar och de här kulturvaneundersökningarna de är ju jätteintressanta. Det är alltså hur skåningarna använder kultur. Överst kommer natur och fornminnen. Sen kommer bibliotek och museer. Så det finns en väldigt intresse för det här alltså. Och då gäller det att ta hand om detta. Och vi tycker nog att vi är rätt så duktiga på när vi håller på med kulturplanen att faktiskt ta hand om de här så att säga, inspelen vi får. Vi har ju en väldigt stor dialog med civilsamhället. Det är väldigt involverat skulle jag säga. Vi har en hel del när det gäller bara civilsamhället längst bak. De dialogmöten vi har bygger naturligtvis på kommunernas intresse men nu också där man kan agera från regionens sida. Så vi försöker hitta samarbetspartner i kommunerna för att utveckla detta. Och i de remissvar vi får in på kulturplanen så är det så att det lyfter alla skånska kommuner om 33 kulturarvsfrågor som en fråga som man vill jobba med. Men det är oftast ur destinationspolitiskt sätt, alltså man vill göra reklam och turism. Alltså, men det kräver en hel del om man ska göra detta. Men det finns en oerhörd acceptans och intresse för att använda kulturarvet som en del av det kommunala arbetet. Och det kan man nästan vad som helst. Man använder det i skolorna, man använder det också i sjukvård, man använder det på äldreomsorg och det finns alltså en väldigt bredd i det här. Så vi tycker nog att vi ligger rätt så nära. Men däremot har vi rätt stora utmaningar när det gäller den här storregionen sydöst och Östersjöpolitiken. Så det får vi se var vi hamnar någonstans. Mm. Ja, det får vi se. Ska vi samlas här i mitten då och göra en liten avrundning? Erika, vi fick in en kommentar där i början. Ja, vi fick in en fråga till Yngve här. Vad krävs för att politiken regionalt och lokalt ska prioritera kultur och kulturarv? Det är igen, ja. Vad krävs för den synförändringen som du har pratat om här? Dels krävs det att politiska partier tar tag i frågan och driver, men det kräver också att väljarna ta del i den diskussionen och den debatten och då rösta på de partierna som för fram de frågorna. Och ju mer man får fram och försöker föra upp kulturfrågan så tror jag nog att det finns ett jättestort intresse. Men givetvis har ju politiken ett jättestort ansvar. Men samtidigt så det är ju många gånger så att man tycker att det här är jätteviktigt. Och sen ändå när man ska rösta så blir det här plånboksfrågorna, likadant klimat, miljö, liknande. Va? Alla är överens om att vi måste göra någonting och sen när man röstar så prioriteras det ner. Och det måste vi ju bli bättre på. Vi måste ju ha en bättre dialog och verkligen föra fram och kämpa för det. Och där är ju alla ni som är här en jätteviktiga spelare i det här också. Att föra fram och visa hur bra det är och vilka positiva effekter vi får ut från det. Och vare sig det handlar om kommersiell verksamhet eller inte så handlar det ju hela tiden om vilket kulturarv som efterfrågas och av vem. Det var ju klart tydligt när du talade också. De här olika riktningarna är väldigt intressant. Hade vi något mer? Nej. Jag tror inte vi hade det. Vi tackar er så hemskt mycket. Ja. Tack. Tack båda här och tack allihopa som har hjälpt oss att spana här.